Jaha, Margareta, hur tycker du att inspelningen av din nya serie Låt oss kackla och spackla går? Jo, fan, jag fick Felicia Avenklev att gråta idag. Jag tog en skintint istället för en fulltäckande foundation. Kan du berätta vad Loud ska göra här framöver? Det blir en... Hej allesammans och välkommen tillbaka till min kanal. Idag har jag en gäst, inget mindre än Felicia Avenklev. Och för er som inte känner Felicia, vilket jag antar att de flesta av er gör, så är Felicia en av våra äldsta, trots att hon är... patrioter. Trots att hon är betydligt mycket yngre än mig, så är hon en av våra äldsta och, om jag får säga det själv, bästa influencers. Serien, du är den bästa. Och Felicia håller ju då givetvis på väldigt mycket med skönhet. TikTok, vi har YouTube. Och du är ju numera skapare av Loud Cosmetics. Exakt. Vad är din officiella titel? Jag är ju founder. Founder, det är den titeln du går efter. Hon har hittat på. Creative director och mastermind. Allt ihop. Princess tycker jag du ska byta till på det. Absolut. Och idag hörni så ska vi faktiskt hålla på och sminka oss samtidigt som vi pratar. Så låt oss spackla och kackla. Steg ett. Remove. Alla dessa ringar. Ringen, alltså du är en makare, du vet, jag kan inte ha ring. Du vet, den här förlovningsringen fick jag, du vet, jag tog av och på den i typ 3 veckor innan jag klarade av att ha den på mig. Men grejen är också, jag svullnar så jävla mycket på mina fingrar. Oh lord, kolla så för knopp. Håret är out of the way. Good. Men vi har ju lite nyheter för mig fram idag. Vilket är väldigt kul. Jag har ju då alltså valt ut alla de här produkterna. Mm. Och i Felicias fall så är det inte alltid lätt, för hon har testat väldigt mycket. Men jag har försökt att hitta saker som hon inte i regel har testat. Så jag hoppas att jag har lyckats med några. Jag tror också att vi kommer att jobba lite utanför min comfort zone idag. Ooh, I love that for me. Spännande. Okej, men hudvård. Vi har lite Essence, Honey Glow Cream, inte testat. Och sen lite Mist Prep and Prime Setting Spray. Men hicka på det testat. Hicka på det testat. Givet. Of course, snälla. Men du kör vi lite Essence först då. Lite Essence. Hygge har väldigt trevliga produkter. Jag kan säga det, från början hade jag tänkt en annan... I should call him. Vad säger jag? Jag kan säga det, att jag hade tänkt en annan Essence till dig. Aha, som har en lite aknebenägen hud. Mm. Det finns en från Hygge som är, vad ska man säga, lite tunnare än den här. Men den här har också fått väldigt fint betyg för akne, för den är väldigt lugnande och väldigt reparerande. Utan att vara för fet, den är rik men fet. Och den här då, jag tror det första här var, den påminner om Bobbi Browns, vad fan heter den? Enriched Face. Exakt, exakt. Det kan jag säga, att jag tror att jag sa det i min första recension av den här. Att they tried to do it. Yes. Det här är också, du vet, en sån här kräm. Det är lite liknande. Ja, tycker jag faktiskt. Ja, nu när du säger det kanske. Är inte Bobbi Brown kanske lite mer citrusig eller? Ja, men jag tyckte den här var rätt så fräsch i dottern. Men du håller ju också på med cruelty free makeup. Ja, exakt. Och det har du gjort hur länge? Alltså inte så länge ändå. Jag tror jag tog aktivt förra året att jag inte skulle köpa några nya produkter. Nej, just det. Jag försöker använda upp allting. Det som det finns, tar ju lite tid. Mm. För man har ju samlat på sig en del grejer genom åren. Gud, ja. Men det finns vissa produkter som jag verkligen sa, åh, fuck. Alltså jag kommer sakna den här produkten när den just är det. Slut. Men ja, alltså mitt mål är ju att helt och hållet få undan alla produkter som inte är kultfria. Just det. Saknar du någonsin, finns det någonting som du genuint, inte nödvändigtvis en produkt, det kan vara en kategori vad som helst, som du verkligen saknar när, alltså sen du gick cruelty free? Ja, men alltså det är ju, jag tycker ju NARS har väldigt mycket bra grejer. Men där är du lite bakomsträven, för de har ju gått från att vara cruelty free till att inte vara det. För så gjorde ju Charlotte Tilbury. De var ju cruelty free, gick till att inte vara cruelty free och sen gick de tillbaka till att vara cruelty free. Ja, men nu är de det. Nu är de cruelty free igen. Oj, oj, oj. Så att det var ju en period där jag slutade använda dem och sen så kom de tillbaka igen. Men jag tycker ju NARS, deras som heter Mats, deras pot concealer som den brukar jag använda och kamouflera för att jag vaknade upp med en kompis här. Kolla. Den är fin. Good for you. Good for me. Vad gör vi? Primer. Primer. Jag brukar oftast låta hudvården få sjunka in några minuter innan jag går in med någon form av primer. Jag var inte beredd på den här ankan. Det är en fransk applicerare, den är också fransk. Har du ingen vill du ha hjälp? Jag som inte har några naglar längre. Nej, jag har jävligt mycket naglar just nu. Nej, men det där var någon gripping primer. Det här är ju då, du är ju då en som mig, en milk makeup whore så att säga. Whore. Och det här är alltså by Lykos, som är Lykos egna märke, deras grip primer. Oj. Alltså grip that base primer. Vilken och den är inte, jag vill säga det, att det är inte en exakt dupe, men resultatet
fatet på huden. Det är trevligt. Jag kan inte märka skillnaden. Du kan kola. Ja, faktiskt nu du säger det. Som kola också. Lite som karamell typ. Men jag kan säga det att jag får exakt samma resultat. Alltså då snackar vi, de känns absolut inte exakt likadana. Vänta tills den är tacky på huden så ska du se att det är faktiskt ganska galet. Och den här kostar typ, jag vet inte, 129 spänn. Fy fan vad bra. Så det är, Milks kostar typ 549 spänn. Alltså de har ju ökat priserna. Nå no, sjukt det. Ja. Jag testade här om veckan Elfs Power. Ah, gillade du den? Ja, jag tyckte den var jättetrevlig. Oh, wow. Nu känner jag mig preppad i huden. Same girl. Ska du ha lite setting spray på det? Ja, men jag känner det. Vi kör lite prep, prime, setting spray, matte finish. Jag är ju... Jag kan säga det. Att den här, de har ju en som är ultramatt också. Ja. Den är matt. Den är matt. Men den här är bara... Skön. Ja, inte supermatt. Till och med jag som är torr liksom. Jag försöker alltid täcka mitt hår. Så här. Jag kör en kobry. Oj, det här påminner mig om någonting. Det här doftar tonår på något sätt. Jag vet inte vad det kan vara med. Det var någon tonårs doft. I like it. Nej, men hiccup är väldigt... Det här tycker jag är en av Hiccups bästa produkter, måste jag säga. Jag älskar deras hårstrengöring. Den tycker jag är fantastisk. Deras dual brow definer. Jag älskar deras brynpenna. Jag tycker den är otrolig. Sen så gillar jag också det, vad heter den? Hot cocoa bronzer. Bronzern. Ja, jag kör golden truffle i den. Ja, det, hot cocoa är lite för mörk. Ja, alltså, jag gillar golden truffle. Nu när du är så här, du kör väl också lite brun utan sol och ja, så omgångar. Ja, nu gjorde jag inte det. Nej, men jag menar det. Och den här, nu hade du kunnat ta golden truffle. Ja. Synd då att jag inte valde den här. Ah, ja. Jag valde den annan bronzer. Next time. Okej, nu måste jag bara så spana lite här. För att vi har lite nya grejer som inte testat. Den här har legat i min ska testa låda jättelänge. En och idag, av mina favoriter. Idag är dagen. Vet du vad det bästa med den är? Nej. För nej, vi har inga sådana förut. Förut så fanns det en knapp. Ja, knappen jag har. Ja, men de har bytt förpackning tror jag. För att de kan vara lite defaultigt tror jag. Ja. Men det bästa med den här är att man kan både shira ut den och få väldigt mycket täckning. Jag gillar utan täckning. Att den kakar. Ja, jag vet det. Så därför tänker jag att jag ska börja gå in med denna här för att kamouflera lite. Mm. Kör hårt. Jag letar efter något för mig och kamouflera. Men då brukar jag faktiskt gå in via min hand. Jag går sällan... Okej, nu ska jag härma Felicia så jag gör också handen. Det då. Vad brukar du använda då? Svamp, borste? Borste. Jag tänker vi tar en sån liten kitten på brush. De har väl en större version, tror jag. Ja, men en större så här. Eller har de? Nej, det är de här två de har, tror jag. För jag har för mig ett mini större. Ja. Plocka upp lite. Och sen så... Det är just den här jäveln som kommer att vara ett litet hinder för mig. Så jag brukar bara gå in och trycka på produkt. Har du döpt den, din nya kompis? Jag vet inte om den förtjänar ett namn faktiskt. Jag tror min hud var så mycket, hade blivit så mycket bättre för några veckor sedan. Och sen nu har jag kört på retinol rätt mycket. Men lille vän, om huden är lite kinkig. Men den är ju inte kinkig, det är det som är grejen. Jag har ju inte känslig hy, utan jag har ju en inflammatorisk tarmsjukdom. Som gör att min hud ibland blir väldigt inflammatorisk. Och nu har jag ju försökt ändra, jag har gjort en 360 på mitt liv. Och jag började för typ 2 månader sedan köra in retinol igen i min hudvårdsrutin varje söndag. Och så började jag så nu söndag, onsdagar. Och de senaste 2 veckorna tillbaka så började jag se att... För ibland kan det vara så att när du börjar med retinol så blir det mycket värre och sen blir det bättre igen. Men nu är jag så, alltså jag orkar inte. För jag hade precis börjat få liksom lite koll på huden. Och så vaknade jag med det här bara, nej, det är... Nej. Skulle du säga den här, du pratade om din tarm och så, skulle du säga att det är någonting nytt eller har du alltid haft det, du har bara nyligen fått veta vad det är? Jag fick min tarmdiagnos 2016, så jag har haft den 8 år. 8 år. Alltså 8 år, 2016, man bara nej, 4 år max. Ja. Nej, men det är samma sak som när du säger att du är född 97, jag bara hon går i skolan! Men jag fyller ju, alltså 97 när jag fyller 27, eller har fyllt 27, eller fyller 27. Åh fan, åt helvete. Ja, det, alltså, det är så eller konstigt. Och jag är 31 nu då. Ja, men alltså jag ser ju oss som samma ålder. Alltså det är ju inte så. Men allting alltså, efter 22, då är det ju same. Ja, whatever. Men lite så är det. Mm. Nej, men så att min hud, den påverkas otroligt mycket av min kost och hur jag lever. Så därför försöker leva rent och så bara vaknar man upp och så bara får man en käftsmäll. Bara, ja men varsågod. Jag hade ändå en sån där moon patch på den.
De bara, du ska se hur den ser ut igår. Det är så man ska lägga ut på Instagram story. I like that. Very good. Det var inte, nej. Så jag tänker så här idag, Maga. Vad tänker du? Sen får vara för tillfället. Och bara låta den marinera lite. Mm-hmm. In, så mm-hmm. vi kan gå in och börja köra bryn och ögon. Vi har ju väldigt mycket färg idag. Yeah. Eller i alla fall mycket metalliska färger. Jag var orolig. Mm. Jag var orolig att du skulle säga att vi skulle göra basen först. Ah. För att that's not my thing. Nej, inte när vi gör, inte när vi jobbar med såna här. Och jag gav ju då, eftersom Felicia är precis som jag, du gillar färg och form och hit och dit, så valde jag med flit en som ska utmana henne. Det finns nämligen inga matta skuggor i den här. Jag gillar det. Men vi har ju faktiskt en bronzer. Det finns en bronzer och den får hon använda. Vi har en globskugga. Den enda regeln jag har sagt till damen är att hon måste använda allt på bordet. Yes. Så jag får inte glömma någonting i det. Älskar that base. My favorite. Så jag tycker att vi börjar gå in och göra hela locket innan, tycker jag. Det tycker så vi kan jag. Också typ så förkarva brynen lite. Nu ska vi karva. Nu ska vi karva. Oj, du går liksom. Oj, får jag inte göra det. Jo, då, så får jag göra. Du går in. Alltså, jag men sen så tar jag bort överflödet med svamp och luring. Okej. Nej, jag kör lite och sen så går jag in med samma den kitten på grejen. Vilken nyans är det här? För visst tre. Det står ju inte nyanser på dem. Nej, jag vet. Det är så jävla till. Konstigt. För att jag alltid använder den som är typ så beige-aktig. Och varje gång jag ska använda den, bara, det är den här basen. De har vilken nyans. Jag bara, ingen jävla har. Det är färg nummer 03. Ja, nej men de är. Det är den bästa färgen. Ja, jag älskar dem. Det här är ju min liksom, det här är den enda ögonskuggsbasen jag använder. Ja, men same. Alltså jag har en annan som jag har fått. När jag har testat ut massa samples för Loud. Som jag har i 85 000 nyanser som jag använder. Men det är nystråkigt att använda i videos. Folk bara börjar få bas. Jag bara, jo. Nu vill jag fråga en sak. Ja. Kan du berätta vad Loud ska göra här framöver? Vad är nästa? Ja, kom alltså, igen jag kan nu. Inte berätta, jag får inte berätta det. Jo, men hon är eller okej, nu vill jag att du ger. Du kan få ge en kvalificerad teaser. Du behöver inte, it doesn't have to make sense to us. Okay. Men när du berättar nästa släppet så ska vi kunna titta tillbaka på det här klippet och säga, ah, det var vad hon menar. Alltså jag kan säga så här att det blir en uppföljare. Det blir en uppföljare. Det betyder ögonskuggspalett till. Kunde alla mina? Kunde inte alla mina? Oh my god, Lord have mercy. Jag är glad. We'll see. Nu kommer jag gå in lite med. Jag ska göra så här först. Du sätter. Nej, jag sätter inte den här. Nej. Men jag tar bort överflöd bara. Och det är ju nyckeln. När alla säger det jämt som du sa nyss. Hur mycket du använder. Ja. Det här är ju nyckeln. Ja. Men det är bara för att jag ska veta att det är riktigt mättat. Jag fattar. Jag kommer under tiden gå in lite med bronzern. Och bara lägga i glubbinen. Stor fluffy. Ja, för att jag ska kunna ha en transition shade. Vad sa jag nu? Blue moon. Exakt. Moonlärning. Nej, blue moon sa blue du. Moon. Och då kör vi den där okay. Nu jävlar ska jag följa. Det är inte så ofta jag verkligen så här, åh, nu ska jag följa någon annans. Det känns jävlar. Ju lite konstigt att gå in med bara skimmer. Fuck yeah, let's go. Okej, okay, nu kör vi. Nu börjar jag i mitten. Klappa från mitten och ut. Nu börjar jag klappa på den här. Gillar du bara reaktion alla två igen? Oj, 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 oj. Det är liksom gloss gods-effekten. Oj, oj, oj. Jag ska bara kolla hur långt du. Ja, du kör utåt. Det är bra. Kör utåt. Vi har ju väldigt olika ögonformer, du och jag. Ja. Oh, för fan, den här är sjuk. Alltså, den är så fin. Oj. Bländar du den utåt eller ska du hålla den hård? Ja, jag... yeah. Jag håller den lite typ koncentrerad och rundad nu. Jag går inte mycket högre upp än locket. Nej, jag har så jävla stort lock så det är hela din ögonform hela i mitt ögon, lock. Hela upp till brynet i ditt ja. Nej men så här typ gör jag nu. Ja, perfekt. Och just nu har vi ett till öga. Jag tänkte igen bara, fan, vad gör du nu? Det är så, I got them too! It's so much work! Fy fan alltså. Nej. Åh, fy fan, gud vad fan. Oj, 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 den är så grann. Alltså de här skuggorna är också tacksamma för att man kan bara lägga en över hela locket och bara blända ut kanten och så har du universums finaste ögonskugga. Nu kommer vi köra moonlanding. På andra sidan av borsten kör jag nu. Ja, snurra på den. Ja, så och var placerar vi den då, min vän? Nu placerar vi den på inre halvan. Yttersta, eller vad säger innersta delen av locket. Det som är färdigt. Nu trycker jag på den då. Så från och kolla den turkosa. Oh, alltså det är så snyggt. Lägg ägg. Okej, förlåt, vad är vi på nu? Nu tror jag lite munlandning. Pyttelite bara pytte. Få upp. Jag vill att det ska vara metalliskt på hela, alltså hela ögonspacet.
ända upp till brynet ska vi köra liksom metalliskt, men bara blanda lite i taget, alltså så. Mm. Vad säger du, Felicia? Börjar du bli nöjd med din ögonskugga? Alltså, wow. Det är så tjusigt. Wow. Alltså de här färgerna. Nej, men det är så trevligt. Wow. Du vet vad jag har här? Show me. Oh. Gumman gillar ju fransar. Lilla låda med fransar. Ja. Och du är inte en jättefransperson, eller? Ska fransa. Jo, men du har inte fransar på en daily, liksom. Nej, jag hade det alltid förr. Alltså, jag har haft lösa fransar varje dag sedan i sjuan. Och jag har ju då också givetvis favoritlimmet. Jag vet inte hur känslig du är för lim, men det här är... det enda franslimmet. Mm. Alltså jag använder inget annat. Det är samma sak jag har valt. Jag har valt den enda mascaran. Har du testat den här? Nej, inte testat. Jag kan säga det då att den här, alla mina gäster för den här säsongen har fått den här, eller kommer få den här. Och det är alltså en 38-gradig mascara. Uh-huh. Försvinner alltså med bara varmt vatten. Så den bara går av i bitar, hur som helst. Så att jag har, här har jag verkligen valt till samtliga gäster mina ultimate favorites. Du rullar av dem. Men jag brukar ta den och fästa den. Så, nu har du rullat av den så fint. Men du med naglar, det är inte så jävla lätt. Men jag har väl också haft klor fram tills för en dag sen. Men jag tycker inte det är så lätt, okej? Okay? Okay. Do not speak my mind. Okej. Okay. Snälla. Sure. Ja, nu ska vi i alla fall ta den här fransjackan. Nu körde så vi... Så jävla pussy. Oh shit. Det är jag som är snäll. Det är min kanal nu. Så ska jag limma nu? Ja, jag tänker det. Jag tänker att vi snacka dansk. Hur mycket tycker du att du har förlorat din skånska sen du flyttade till Stockholm? Men jag är ju en så kallad är du också en härmapa? Ja. Jag med. Alltså jag älskar, eller jag anpassar mig väldigt mycket efter personer jag är med. Så du ska höra mig när jag är i Skåne, då börjar jag liksom prata. Ja, jag hörde det. Du vloggade någon gång, om det var kanske i slutet av förra året eller något, när du var i Skåne väl. Gjorde du det? Ja, julas måste det ha varit. Och då satt jag och tittade med Fredrik, som min partner är också från Skåne. Och då så sa Fredrik, pratar hon alltid så här mycket skånska? Jag bara, det gör hon inte! Det gör hon inte. Alltså jag, och det är många som kommenterar det. För antingen pratar man för mycket skånska, eller så pratar jag inte tillräckligt mycket skånska. Det är aldrig så att, åh vad trevligt du pratar. Utan det är alltså, den enda lösningen skulle ju vara att du slutar prata skånska. Exakt, eller att jag slutar prata helst. Och det, det kommer jag fan. I'd rather that! Nej, men det är också en av mina bästa vänner och min kollega i skåning. Så där får jag liksom behålla skånskan, för han pratar också då skånska. Oh. Men så har jag min partner, han är från utanför Örebro. Så han har faktiskt en väldigt så stockholmsdialekt nu, för han har bott här i flera år. Ja, det har jag aldrig tänkt på, att Emil har någon jättedialekt. Nej, han är ingen... alltså i Hallsberg... nej, vad fan, Närke, man är drå, nej inte drå gör man inte. Man, drå, det är typ Linköping mer ju. Det blir mer, vad fan, hur fan pratar de? De pratar, nu kan jag inte härma dem, vänta, jag måste tänka. Fan, jag hatar den här pincetten. Matilda frågar alltid mig, men prata lite kalmaritiska. Kalmaritiska, det kan jag inte. Kalmar. Nej, nu är det Linköping igen. Jag tror man pratar så här överallt faktiskt. Alla på mitt kontor pratar ju stockholmska liksom. Ja, det är så att lunch på bär. Ja, på bär. På rysch. Käka lunch på rysch. På rysch. Fan. Jag kan säga att kycklingen på rysch är mycket god. Varför det var kyckling och del? Men Lord have mercy, de sitter ju helt. It's time for a England. Han sjunger. Är det värt? Så här är alltså, du har använt någon gång en 38-gradig mascara. Hela grejen med, alltså inte så att ta bort av varmvatten. Nej, för hela grejen med den här är det är en tubing mascara typ. Och den lägger sig alltså runt fransarna. Du får börja om du vill. Men man lägger sig runt, så att det man behöver göra är att man tar bara varmt vatten så här och bara håller. Då kommer den av i en klumpa. Det ser ut som en maskar. Ja. Otroligt. Rätt shit ser ut. Okej, då kör vi mascara. Jag ska ha min lilla spegel. Lilla spegeln. Oj, jävlar. Okej. Har du ett mascara, Fys? Jag sa inte vad du menar. För jag har försökt de senaste åren jobba bort mitt mascara. Ja, bara för att man, när man filmar en TikTok typ och så bara... Ja. Nej, jag har ju verkligen försökt att lära mig stänga min käft. Det är svårt ju. Det är det lättaste som finns. Gumma gillar att jappa, så att säga. Japp. Är det inte ändå det som har gjort att det här är våran karriär, eller? Jo. Jag vill höra om din första tankar om min favoritmaskara.
Det är lite svårt att bedöma just nu eftersom jag... Tänk på att jag har en sax nära. Ja, you wanna kill me, ha? Huh? Jag ser ju liksom inte riktigt just nu eftersom jag har lasfansar och de behandlar mina ögon. Vilken tur att du kommer få med den här hem då, ja, så du kan testa den ordentligt. Sen så, som jag nämnde, lashlift fransar, alltså 2 veckor innan ny lashlift. De har ett eget liv. Så det spelar ingen roll. Alltså då kan jag ju, när jag använder min egen lasmaskara, som jag vet hur jag just använder det. Den på mina fransar. Så är det bara, men nu ser det skit ut. För att mina fransar bara inte vill jobba. Är Loud-maskaran den bästa eller? Av alla produkter, nej. Då är det paletten? Nej, det är Shimmer Duo läppglansen. Såklart! Jag glömde typ lite bort glansen. Oh shit! Nej, men, nej, bara för att jag tänkte första släppet, vet, så här. Nej, men alltså, paletten är ju, den säljer ju jättebra också. Men om vi ska tänka liksom en fan, glansen är, de är crazy, älskar glansen. Millionaire är ju så, de är så jävla, jävla nice. Jag älskar dem också för att de är så sköna. Nu över det på ögat färdigt. Och nu ska vi gå över till brynen. Time for brows. Det här är faktiskt en favorit. Oj, en favorit. Är det? Ja. Brow Game Cosmetics Instant Brow Lift. Det är ju min favoritbrynprodukt, tungt. Den är väldigt trevlig. Oj, nu har jag ju lite mascara på den här. Skitsamma. Jag har ju dock helt slutat med lamination-produkter. Nej, men du vet att det här med bryn. Jag har ju älskat, du vet, super bushy laminated brows. För det har känts så jävla bra som en person som alltid har haft stora bryn med mycket hår. Du vet, när det har varit så inne med, du vet, supertunna bla bla bla. Att nu är det så här. This is my time to shine. Men jag har börjat att trycka upp dem så här. Och sen är jag färdig så gör jag liksom... Dra dem. Du neråt. Dem lite. Okay. Nu ska vi gå vidare till nästa steg. Let's go! Nu börjar vi med basen. Och här har vi det steget som jag egentligen... Jag är orolig över. Ett, jag ser ingen foundationborste. 2, det här är en, ja, men det där kommer ju suga upp, det är en skin tint plus svamp är lika med noll täckning. Jag vill bara säga det, lika mycket som det här är en utmaning för mig så är det också en utmaning för dig. Och du säger det bara, svamp, baby. Men svamp älskar jag, men jag vill dock säga att den här går faktiskt också alldeles utmärkt med foundation. Jo, alla boss, man kan ju använda bossen precis hur fan man vill, men jag funderar faktiskt på det. Nu tar jag den där... Gamla stan light. Ja, jag tror att du kanske behöver mixa in lite av den andra. Ja, jag tänker också att den andra kommer jag nog försöka göra... jag gillar det här. Oj, det blev väldigt mycket. Jag ska försöka den här, den där normal medium. Då ska jag försöka göra lite shading med den. Oh, wow. Men ja, nu går jag in med... Jag vill bara säga då att det här är absolut en skin tint. Och jag valde absolut med flit en skin tint för Felicia. För att she's a full coverage kind of girl. Yes. Good for you. Cake bitch kallar jag mig själv. Cake bitch. Och jag gillar det. Du vet, jag gillar verkligen den viben också, vill jag säga. Men den här är så himla fin. Jag tror det också är, eftersom jag har lite blemmor och akne, så tycker jag att jag mår bäst av att gå in och ha en liksom... ordentlig bas och jobba utifrån det. Men nu går jag först in och bara smackar på detta på de ställen jag vill ha mest täckning. Och sen så låter jag den sitta lite innan jag... Och låter den torka ner lite grann. Ja, exakt, får upp täckningen lite till. Det går bra, kör hårt. Som sagt, du får fria reins med de produkterna du har. Våran enda regel var ju som sagt att hon ska använda allt som är på bordet. Hur hon använder dem. Jag tänker att jag ska blanda in lite Lumene Instant Illuminizer också. Let's så go. Har jag fått undan den. Fått undan. Nu jävla Lumene, nu ska vi få undan dig. Jag älskar dig, Lumene, men jag gillar inte, jag är ingen highlighter person. Jag vill bara säga det. Och vet du vad, det var därför jag valde också en, alltså om ni inte missar det så, jag följer Felicia väldigt mycket. Va? Inte bara, ja, har du missat det eller? Ja, jag missade det. Aha. Mm. Nej, men nu bara, gör jag samma sak alltså idag. Jag user 351. 367 000. Har kommenterat, good job Felicia, för 17 gången. Nej, står alla hatkommentarer, för dig. Titta vad ful, drick inte kaffet så. Men det jag skulle säga var att jag visste ju att du inte är världens, jag är ju lite tillbaka du vet på highlighter 2016. Ja. Du vet, jag är lite, I'm back there. Men det är väldigt härligt. Ja, men då tänkte jag att jag valde en flytande highlighter så kanske du hatar dig lite mer. Nej, jag tror att du kommer in. Den här från Lumene är riktigt trevlig. Men jag måste säga att skintinten är från Idun, det är min favorit skintint tror jag. Det är det. Det finns många skintint som är bra. Jag gillar många och du vet, det är också lite så här.
oklart exakt vad går under det här. Färgad dagkräm, skin tint, BB cream, CC cream. Vad ingår då? Men de sakerna som jag tycker ingår i den här kategorin, då tycker jag typ att det här är en av de bästa. Ja, men jag vill ju vara en skin tint tjej också, men det är just det, jag tycker inte det är tillräckligt. För då går jag hellre utan smink än att ha så pass lite. Ja, jag förstår vad du menar. För det här gör ju mig ångest. Åh oh, nej. Men du kan lägga mycket concealer sen. Ja. Om du tycker jag har inte ångest. Inte alls. Jag är en väldigt stabil människa. Det är inte alls. Jag vet inte vad som är värst, att hon säger det eller att jag börjar skratta. Två lögner och en sanning. Vilken var sanning? Jag vill ändå säga att stabil är lögnen. Ja, det är lögnen. Och allt annat också. Det var som jag sa, det var någon som sa det i en podd som jag såg, du vet, sån här snutt på TikTok, du vet, de pratar i poddar. Jag kommer inte ihåg vem det var nu bara för det, men det, jag tittade på det typ i förrgår eller du vet såhär, då hade de sagt det att om man är influencer, nej det var Tone! Ja, det var Tone, nej, om man är influencer, då mår man inte bra. Nej, man mår inte bra. Och jag bara kände såhär, jag mår ganska bra och sen bara, Vad är din definition av mår bra liksom? Alltså... Att inte vilja dö på en daglig, tänker jag, och det kanske är lite väl deep. Tycker du det är något valid? Det är väl något mål i livet om du vill dö varje dag. Vilket fantastiskt peppigt avsnitt av Låt oss backla och kackla. Ja. Vi vill inte dö. Är jag till att inte vilja dö varje dag? Be a cake bitch. Och använd inte skin tint för då... Nu ser du ut såhär. Jaha Margareta, hur tycker du att inspelningen av din nya serie Låt oss kackla och spackla går? Jo fan, jag fick bli sig av en klev och gråta idag. Jag tog en skin tint istället för en fulltäckande foundation. Nu är det dags att få lite teckning till this face. I love this bitch. Ja. Du fick två färger, jag vet inte, du väljer själv. Ja, jag kör den ljusare. Och det här är liksom det mitt enda hopp. Att jag får lite teckning. Snälla. Ja, jag hoppas det. Jag är inte negativ, jag är bara realist. Hon har så jävla roligt här i studion idag. Ja men du ser, jag gråter ju av skratt. Så det är ju kul. Nu kommer hon säga att jag inte har tillräckligt med täckning. Nej, förmodligen inte. Du som har varit influencer sedan... När började du? Du gick direkt efter gymnasiet och jobbade med det på heltid? Ja, exakt. Jag började i nian. Alltså i nian, jag på högstadiet började jag. Och jag tog studenten 2016. När jag gick med nian då, 2013. Ja, tre år innan. Ja, 2013. Mm. Så i 11 år. Det är länge. Det är länge. Det är riktigt länge. Det är dags medalj. Ja. Ja. Men hur känns det då? Känner du fortfarande att du... Alltså känns det fortfarande roligt och givande? Eller känns det som att när det har gått 11 år, att det bara är ett jobb? Förstår du vad jag menar? Ja. Nej, absolut inte. Alltså jag tycker jag älskar att jobba med det jag gör. Mm. Och jag försöker hela tiden testa nya grejer. Jag tror det är det som har gjort att jag ändå vill hålla på med det under ett bra tag. För att jag försöker hitta glädjen, inspirationen och följa folk som motiverar mig. Så att jag slutar följa Magan. Nej, Nej, men alltså jag följer ju jag följde mycket amerikansk YouTube ett tag för att försöka hitta lite en ny take på YouTube. YouTube har tappat lite, måste jag säga, för det är den plattformen som jag tycker tar absolut längst tid. Det gör den ju verkligen. Det tar så jävla lång tid och jag vloggade väldigt mycket förr. Och det blev svårt där ett tag att blogga för att jag kunde inte filma allt jag gjorde. Så att då slutade jag lite med YouTube och så började jag mycket med TikTok. Och TikTok, skitgivande, men också otroligt toxic. Wow. Jag fattar inte hur du orkar göra det som du gör. Alltså, för det som du gör, den typen, alltså jag skulle säga att vi ändå har relativt liknande liksom så här vibes. Ja. Förstår du vad jag menar? Vi är väldigt olika kanaler, men det är så här, endgamet för dig och mig är ändå så här relativt same, tycker jag. Och då tycker jag att den typen av content du gör är jättebra. Men jag blir mörkrädd när jag läser dina kommentarsfält. Ja. För att jag vill inte att TikTok ska gå bra av den anledningen att jag orkar inte det där. Nej, jag vet. Det blir ju det där, det är bara att vända den andra kinden till. Ja, och det tycker jag att jag är duktig på. Det är bara att TikTok är så speciellt på något vis. För att det är så jävla hårt. För minsta lilla. Ja, det blir ju det här att alla gömmer sig bakom en hemlig identitet. Och jag pratar med en familj som tycker att all sociala medier borde kräva bank i det. Ja, fan vad bra. Så att det inte finns några dolda profiler. Och det vore ju otroligt. För att ingen kan gå i verkligheten bara så, dra ner en huva och bara, ful! Nej, alltså, aldrig. Det funkar inte. Det är kimchi. Kimchi chick, puff puff pass. Bästa puderpuffen.
Det finns ingen annan puderpuff. Nej, faktiskt. Alltså, man tänker att en puderpuff är en puderpuff. En puderpuff. Men fuck no! Ja. LO Cosmetics puderpuff, det är den enda puderpuffen. Ja. Och då menar jag verkligen, det är sällan jag säger så att Nej. Det finns många bra kategorier i mycket. Mm. Inte Nej. När det kommer till puderpuff. It is the only puderpuffs. Nu har jag tryckt in pudrat i handen. Ja, men det locket, ja. Ja, men det locket. Mm. Nu kommer jag gå in med min svamp. Och sen så blandar jag mig ut. Jag brukar ju blanda egentligen med borste först, men nu skiter jag i det. För det är lite att jag har gett upp hoppet här. Jag har gett upp hoppet, hörni. Jag har gett upp hoppet, ja. Men nu, jag kör ett öga i taget också. För att jag inte vill ha någon creasing. Mycket viktigt. Mycket viktigt. Så. Och så går man in och så sätter man det snabbt som fan. Hur är du då nu när du pudrar? Vad gillar du för, du gillar en mattare look, va, eller? Ja. Så alltså, du pudrar på? Matt. Ja. Älskar matt. Du, då är du lite glad att det är lite inne nu igen då. Älskar det. Alltså jag är så tacksam. Matt cake bitch. A cakey matt bitch. Ja. Det är din nya TikTok-profil. Ja. Sån här liten text i luring. Det står så. LO Cosmetics founder, cake bitch. Jag sätter alla delar av mitt ansikte förutom högsta delen på kinden och högsta delen på pannan. Jag sätter mycket, mycket mer än vad jag brukar göra. Jag brukar göra så här. Oj, oj, oj. Never. That could never be me. Men jag satte mycket mer nu för att jag skulle få en liten Floysan-vibe. Floysan-vibe. Floysan. Det här är också det enda, när folk kommer fram till mig i slutet av dagen, eller om vi är ute, bara, hur fan kan ditt smink se så bra ut? This. Alltså det är, det är 100%. Pudor. Ah, ja, då kör vi bronzer och rouge. Har du testat lilla LO Cosmetics bronzen? Snälla. Ja, jag har en ljusare och en mörkare. Jag visste inte var jag var någonstans. Nej. Vill du ha den ljusare? Nej, men det blir för då kan du få dutta i min. Det blir jättebra. Det här är ju beyond. Jag vill säga då att i regel hade jag nog använt en större pensel. Men nu är det vad vi har att leka med. Jag älskar penslarna från Gloss Gods. De är fantastiska. Verkligen. Men jag vill att de ska släppa en fluffigare variant snart. Ja. En större liksom. Ja. Eller fluffigare, större bara. Mm. The bigger, the better. Am I right? Vi kör Isadora Perfect Blush i Rose Perfection. Have you tried it? Yes, I have. Jag har faktiskt inte, jag valde faktiskt en ny färg. Som den jag trodde här, skulle, jag har inte heller testat färg. Jag valde faktiskt en ny färg åt oss bara för att jag trodde att den här skulle passa fint till blå. Oh, du bara visste att jag skulle köra blått. Ja, men jag gissade det när jag valde Gal on the Moon, så tänkte jag att hon kommer nog välja det. Jag bara hade en feeling. Den gröna är också, tror jag. Den där som heter Jessica Mare är sju. Ja, jag tycker i alla fall att den här är jättefin. Och jag är ganska mjuka blush, det är ju inga... Nej, det är ju inga Rare Beauty cream blush. Nej. Nej, men jag tycker inte heller att det ska vara... Eller, ska. Jag gillar när man kan bygga upp den. Och den här går att bygga upp, ja. Det är inga konstigheter, det är bara... ja, den är riktigt trevlig i alla fall. Mycket trevlig. Isadora är ett sånt där märke som jag typ har återfallit tillbaka till. Ja, du vet ju, ett tag så använde jag jättemycket Isadora. Jag kommer ihåg att jag har flera videor, några av mina mest visade på kanalen. Du vet, så här, när jag testade alla deras foundation en vecka, ja. Du vet, typ så här. Och så, då använde jag jättemycket Isadora. Och sen så blev det liksom inte av ett tag. Och sen nu så älskar jag Isadora igen. Men jag tycker de var så nice. Sjukt mycket. Mm. Alltså jag gillade deras jättestora bonsos. De är bra. Mm. I agree. Vi ska lägga lite, vet du det, skugga på nere från salen. Ska vi göra. Och jag tänker att vi kör... nu får vi bara akta fallout. Det får vi göra. Jag tror kanske att jag ska ta den platta penseln för att det är lättare att packa på. Precis, för fallout. Mitt bästa tips, vad är ditt bästa tips om det blir fallout på en bas? Har du ett bra tips? Ja. Mitt bästa tips är, speciellt om det skimmer, att man har en tejpbit som inte är så klibbig. Och försiktigt bara trycker så här, då lyfter det pigmentet liksom. Ja. Men det funkar bäst om det är en skimrig skugga. Nu kör vi lite då. Lite blue moon. Blue moon. Och nu kommer jag kommer trycka den här, stampa den precis vid fransraden. Så jag liksom, hela vägen eller? Ja, hela vägen. Så jag sveper inte så mycket. Utan, oj, nu fick jag allt glitter i ögat. Okej, Floysan. Jag. Nu då, så har jag ju då frågat dig tidigare hur det känns att hålla gnistan vid liv när det kommer till det här med influensandet. Nu skulle jag vilja att du berättar för mig och de som tittar, vad är det absolut sämsta med ditt jobb? Att konstant vara uppkopplad. Att ha hjärnan är alltid uppkopplad och alltid i work mode. Det spelar ingen roll om man är på semester eller det är julafton eller någonting. Det finns alltid tillfälle att skapa någonting eller svara på någonting eller lägga upp någonting eller mejla någonting. Alltså det finns alltid jobb att göra. Och
det är inte att stänga av det, det kan jag göra, men tankarna är fortfarande där. Man är fortfarande alltid, där. Borde spara den här så jag kan unboxa den sen. Ja. Jag borde ta en bild på den här outfiten, jag borde göra det. Ja, eller liksom bara det är liksom hela tiden jobb, eller man kan alltid vara uppkopplad. Mm. Och jag har jättesvårt att lägga mig. Jag kan till exempel inte ens kolla på en film längre. Nej. Utan det, attention spanen är så kort. Och samtidigt att mina tankar är konstant i jobb. Tycker du att det har blivit värre med TikTok? Absolut. TikTok har fuckat med när det kommer till uppmärksamheten i mitt huvud. Att jag hela tiden har antingen för idéer, eller så har jag att jag måste svara på det där, eller jag ska lägga upp det där, eller jag kan få spela in det där. Och alla dagar är ju jobbdagar. Det finns ingen helg från att man är ledig på en helg. Nej. Det finns det ju inte. Och jag har ju, även mina semestrar jag haft de senaste åren, om jag har haft en semester har ju varit jobb under tiden semestern. Och sen är det oftast roligt jobb. Ja, jag säger inte att mitt jobb är ett jobbigt jobb. Mm. Mitt jobb är ett roligt jobb, men det är konstant ansträngning. Alla jobb har ju positiva och negativa saker, tänker jag. Absolut. Och jag håller 100% med om att det är det värsta. Att man ständigt är... Alltså det som jag tycker är jobbigt med det hela, det är ju att det känns som att hur mycket jag än gör så finns det alltid mer att göra. Ja. Jag kan ha gått upp vid klockan 5:30 på morgonen och jobbat oavbrutet, förutom kanske lunch, gått ut med hunden och vet en kvart liksom, fram till 8 på kvällen. Och det känns fortfarande som att jag har lika mycket kvar att göra hur mycket jag än jobbar. Och det tycker jag är jobbigt. Ja. Lägger du lite inner corner nu? New moon, kör lite. Jag fuktade penseln lite. Den fluffiga. Fluff. Lite new moon. Fluff. Nej, men det är väl också, den konstanta känslan att vi vill säga så här. Du jobbar på ett kontor, du jobbar med försäljning via någonting. Du går på julledighet. När du kommer tillbaka efter julledighet så vet du att om du kommer tillbaka, vi börjar där jag slutade. Det funkar inte riktigt så. Alltså, har vi inte jobbat under den tiden? Det har kommit 20 nya influencers som gör samma sak. Är absolut en annan person som kanske gör att du är utbytt. Ja. Och det funkar kanske inte riktigt så i vanliga jobbvärlden, alltså de vanliga jobben, att man kan lägga någonting på sitt skrivbord, komma tillbaka dagen efter och börja då. Utan nej, det ska göras nu, för annars är det kanske för sent sen. Alla kan inte vara en influencer. Nej. För att det krävs ju också någon form av talang. Alltså det krävs ju talang inom viss aspekt. Och sen är det så att det är inte, som jag säger, det är inte jobbigt att jobba med det man älskar. Nej. Men det är jävligt ansträngande att göra det. Det är skitjobbigt. Jag håller med. På det sättet. Så att jag ska jämföra inte med de som jobbar på intensivvården, akuten. Alltså de som jobbar på jag har aldrig jämfört mig med någon annan form av yrke. Nej. Och jag har aldrig klagat mitt yrke. Jag säger att det är mentalt. Men kan man, jag tycker att folk alltid tar det ur proportioner. Precis, för att det är så här, bara för att jag säger att någonting är jobbigt eller tycker att någonting är jobbigt, så betyder inte det att det är jobbigare än för någon annan. Och det är också så, presset skick har gått någonstans över gränsen. Alltså det började med att man fick ut en skala. Absolut, jag kan fullt ta mig ut av en skala. Men så är det företaget som skickar alla nyanser av en produkt. Man också så, det där är jättebra bud att skicka till en frilansare makeupartist. Ja, eller om det är någon som gör jättemycket läppswatches eller jättemycket så här. Ja. Det gör inte vi på en daglig. Men liksom, man måste anpassa också utskick efter person. Ja. Alltså jag såg någon tjej på TikTok, hon fått så mycket hat. Hon fick typ 150 beautyblenders som hon skickade till sig. I påsar bara, jag såg det. Så var det folk som bara, fast det där kunde gå till så att det är en influencer som gör smink på andra. Vad säger du? Ska vi ha en lite läppeluring på det? Ja, jag är faktiskt nöjd med ögonen. Jag tyckte det blev riktigt bra. Jävligt snyggt. Det här, läppar, är min favoritläpparna just nu. Creamy brown från Isidora. Färgen är jättefin. Jag gillar ju vanligtvis egentligen en lite mer rosa ton. Ja. Men jag tänkte att du kanske skulle gilla en lite brunare ton. Ja, jag vet inte. Jag kan uppskatta en rosa också. Ja, men jag tog i alla fall en lite brunare. Och de här är så krämiga och sen torkar de ner dunder lång lasting. Det gillar vi. Saknar du inte... Åh gud vad typ jag har. Om du inte har en, du vet, typ så här. Typ en, det är klart att du har dem på Loud kanske för sig. Hur många är ni på Loud? Alltså vi är tre grundare och sen har vi två anställda. Ja, så ni är ändå, du har ändå ett ganska så. Jag bara tänker det, saknar du inte ha en kollega? Förstår du vad jag menar? Typ alltså, som Matilda med mig, förstår du vad jag menar? Jag har ju Andrea på 50% och det är ju rätt skönt för att jag gör ju mycket av mitt jobb
alone, alltså inspelningar och sådana grejer. Så att typ så, ja men 3 eller 2 dagar i veckan sitter jag bara och gör sånt själv och gör admin grejer. Så att jag får mitt väldigt sociala umgänge väldigt mycket. Ja, och jag pratar med honom varje dag oavsett. Men jag är en person som behöver vara ensam en stor dag. För att jag får energi av mig själv. Då så. Jag kan ju känna att det ändrades ju väldigt mycket när Matilda gick över till dig. Till heltid på mig. Att framförallt så tycker jag att det ändrade väldigt mycket typ hur jag mådde dag till dag. Ja, absolut. Och det tror jag att jag verkligen har saknat de här åren som jag har jobbat själv. Ja, nej, och sen har vi ju Natasha också då som är här hemma hela dagarna. Ja men exakt, du får ju ditt umgänge där. Lipglass, det här har jag inte testat än. Det här är en box. En gloil. Ja? Det är alltså gloil. Ett lip, eller en oil infused lipgloss. Och jag tycker att det är så jävla roligt namn. Gloil. En gloil. Gloil. Det är alltså från LH. Som är my favorites. Vad är din absoluta favorit LH-produkt? Har du en? Som är så här. Jag... Alltså förutom Pyro Puffen. Ja, såklart. De är deras gamla kodpalett, den svarta. Ja. Har de en champagneskugga som ser corruption. Nej, vad heter blöt. Den? Den gör de inte. Vad heter, nej, men vad heter den? Det är inte corruption, det är något på C. Alltså jag vet vad jag vet original. Det är Metallic Mysteries i paletten. Den har en, men, den har en koppar, den har en svart tror jag väl också och den här röda. Nej, ja, lila. Det är nog lila är det. Den här champagne. Men den där champagneiga. Den champagneiga, den är jävla fin. Alltså den är så fin. Det är min ena favorit, men deras läpppennor gillar jag väldigt mycket. Deras pennor av lag använder jag ögon, läppar, liksom swishar lite. Du då? Allt. Absoluta favoriter som jag använder varje dag i mitt liv är ju typ, alltså det är så mycket. LH är ju typ mitt favoritmärke skulle jag säga. Älskar. Men jag skulle säga att det som verkligen sticker ut tycker jag är, och jag kan typ inte säga, Pink Opal i Fantasticken är ju liksom mitt mest använda läppstift genom tiderna någonsin. Och fina som rouge också. Jättefina som rouge. Speciellt på sommaren när man kanske inte har så mycket annat smink på sig, du vet, så jag bara vill clean girl. Ja, clean girl. Vi bara sitter med 90-talsläppen och blå ögonskugga bara very clean girl. Clean girl. Nej, men det finns så mycket från LH. Jag har alla är favoriter. Linda, if you're watching this, we love you. Och med det så har jag och Felicia fått till oss varsin liten sminkning. Ja. Vad säger du? Är du någon sån här nöjd då förutom alltså, lilla skin tint debacle? Jag älskar ju blått. Så jag är väldigt nöjd att jag fick blått. Ja. Jag tycker det är jättekul. Vad roligt. Och sen, alltså jag är nöjd med det mesta. Alla produkter tycker jag har varit jättehärliga att jobba med. Skintinten var också jättehärlig. Men det är just det, den möter inte riktigt min cover. Nej, du vill ha teckningen liksom. Ja. Och jag skulle vilja ha en kajalpenna. Det är väl min enda kritik. Kajalpenna, check till nästa sväng. Men annars är jag väldigt nöjd. Jag gillar det jättemycket den här läppen. Ja. Väldigt 90s. We love. Brynen, lite naturliga bryn som liksom möter det här inte så naturliga ögonsminket. I like it. Jag är väldigt nöjd. Du. Very nice. Jag är också väldigt nöjd. Väldigt roligt. Som sagt, jag visste ju redan att jag älskar alla de här produkterna. Men det är extra kul att se någon pilla med dem tycker jag. Tack så jättemycket Felicia för att du ville vara med här på min kanal. Om ni inte följer Felicia, vilket jag antar att de flesta gör. Men om ni inte råkar göra det så har jag länkat alla hennes kanaler här nedanför. Och jag tycker definitivt att ni ska kika in Loud Cosmetics. Och det finns länkar nere i min beskrivning. Tack Felicia för att du ville vara med idag. Så hoppas jag att vi syns igen i nästa video hörni. Hejdå!